Hej och välkomna till lektionen om domstolarna. Och vi ska gå igenom allmänna domstolar, förvaltningsdomstolar och specialdomstolar. Innan vi överhuvudtaget berör det här med domstolarna så tänkte jag ta lite om vad som bör beaktas innan man tar ett ärende till domstolsprövning. Och det är det som kallas för rättsutredning. Allra först kan jag säga så här att vanligtvis så tycker man att det är bättre om man kan lösa en eventuell tvist eller vad det kan röra sig om utan domstolsinblandning. Alltså kan man lösa ett ärende på något annat sätt så är det bra, för att en domstolsprövning är ofta psykiskt jobbig och kan bli kostsam om man skulle förlora målet som man har dragit igång. Så att det är det första man ska fråga sig. Kan vi lösa det här på något annat sätt? Har man kommit till det faktum att det här går nog inte att lösa utan vi behöver hjälp av domstol, så tycker jag fortfarande att man ska göra en så kallad rättsutredning innan man överväger att ta ärendet vidare till juridisk nivå, om man säger så, eller juridisk prövning. Och i en rättsutredning så går man igenom vissa saker. Man kan exempelvis låta en advokat eller åklagare titta på det här fallet, ärendet, och göra en bedömning utifrån vissa kriterier då. Och det första man kan titta på, det är det som kallas rättsfaktum, alltså att man har någon juridisk kunnig person som tittar på vad är det som har hänt, vad är det som faktiskt föreligger bakom tvisten eller bakom det här ärendet som har potential att bli ett domstolsärende. Tittar man på saken, alltså bakgrund och omständigheter, man reder ut vilka är de berörda personerna, parter i tvistmål, tilltalade och målsägande i brottmål. Och så tittar man på processens ram, alltså vad är det som man kommer inrikta sig på i en framtida domstolsprocess. Så kan man gå vidare därifrån när man har gjort den här kartläggningen och titta på rättsreglerna då. Finns det tillämplig rättsregel som säger någonting om det här rättsfaktumet? Vilka lagar, vilka förordningar etc. kan man titta på och stödja sig på i en domstolsprövning? Man tittar på prejudikat, alltså tidigare domar. Vad finns det för vägledande domar och för prejudikat i alltså liknande ärenden då? Är det starkt eller svagt, kan man säga? Antingen starkt, då har man mycket stöd av prejudikaten. Är det svagt, då kan man säga att prejudikatet kanske inte talar till ens fördel egentligen. Så. Vad säger förarbetena? Man tittar på syftet med en lag exempelvis. Alltså man kan få vägledning i hur lagen ska tolkas genom att titta på lagens förarbete. Vad säger doktrin? Doktrin är ett annat ord för juridisk litteratur, facklitteratur. Kan ju också ha betydelse. Det händer att man i domstolsärenden hänvisar till juridisk doktrin. Och vad säger eventuell normbildning? Alltså vad är den gängse normen i liknande situationer. Kan man gå vidare därifrån om man tycker att det är lönt? Tycker man, alltså, man kan ju komma fram till här efter att nej, det finns inte så starkt stöd för det här ärendet, så att vi lägger ner det. Men man kan gå vidare och titta på bevisning, och då börjar man kartlägga om det finns tillräckligt med bevisning för att det här ärendet ska hålla i en domstolsprövning. Man får titta på vem som har bevisbördan i en, om det är en tvist det handlar om. Och sist men absolut inte minst, alltså vad kan det här få för rättsföljd? Vad kan domstolsprocessen leda fram till? Är det värt det? Tycker vi att det är värt att driva det här ärendet genom en jobbig domstolsprocess? Kommer man liksom fram efter en rättsutredning till att det här är någonting som vi ska jobba vidare med, då blir det ju ett fall för domstol. Kommer man fram till att det här är lite svagt, då kanske man väljer att lägga ner ärendet innan det ens prövas av domstolen.